Dagens. Ja, det här är ett program som man kan säga kommer att vara en liten del av den sammanställning av många olika uppgifter som jag vill göra och som vill medvetandegöra det här med pedofilernas härningar och brott. Vi ska alla stödja dumpen.se. Det är ingen hemlighet och jag kommer att göra fler program om det. Nu kommer det här programmet som vi ska köra idag. Det kommer ta en liten stund så att jag ska inte bli allt för långrandig här. Men jag har ju sagt i alldeles i början när jag satte igång med det här med att vilja uppmärksamma dumpen. Att det finns en underliggande märklig form av nästan acceptans. Det finns någon, inte öppen lobbyism, men man börjar liksom att prata om att nej, det här är inte grova brottslingar, utan ja, det är ett tillstånd, det är ett tankesätt som vissa har och de behöver inte vara dåliga människor för det. Och, ja, jag tror att du känner igen de här tongångarna. Det finns inget utrymme för det. Om du ger dig på barn så är du en grovt kriminell och du ska behandlas därefter. Det får aldrig bli någon form av sorts acceptans. Det finns många som har olika böjelser. Men om du är vuxen och gör det med annan vuxen så skiter jag fullständigt i vad du håller på med. Men det får aldrig drabba någon annan. Och framförallt givetvis inte barn. Och där vill jag sätta gränsen till ja, 18-20 år faktiskt. Man är myndig och vuxen vid 18 år men hjärnan är inte fullt utväxt och klar förrän vid ungefär 25-årsåldern. Det är ingenting som jag har hittat på. Det är samlad hjärnvetenskapsforskning som har konstaterat det. Så att hacka inte på mig. Men vi behöver inte gå så högt. Utan vi kan bara titta på det här med just unga barn. Hur illa det är. Vi måste förstå vad det handlar om. Svensken eller världen i stort har ju en förmåga att rycka på axlarna. Och säga att ja, jo, det är nog inget vidare. Ja, vad ska vi ha till middag, gumman? Det får inte vara så enkelt. Det får inte avfärdas så enkelt. Det måste uppmärksammas och tänkas på mer. Det är mycket glädjande att se att dumpen växer. Att dumpen växer. Gå in på dumpen.se och var med där. Nu ska jag inte ta mer dump idag, utan vi måste gå vidare här. Jag hittade ett gammalt program från radio faktiskt. Och ja, hej och hå. De kan de också när de inte har haspen på. Och det är mycket glädjande. Det här heter reportaget. Det här reportaget heter Huddingehärvan och barnpornografivågen på 1990-talet. Hoppsan, 1990-talet. Vad är nu detta? Och jag säger så här, tar ifrån ingressen. Under några dagar i maj 1993 utspelar sig märkliga scener i Stockholms tingsrätt då offentliga visningar av barnpornografiska filmer ordnas i säkerhetssal 17. Tänk, jag minns faktiskt det där. Jag minns det där. Eftersom de 150 barnporrfilmerna används av åklagaren som bevis i tryckfrihetsmål är de att betrakta som offentlig handling. I rättssalen sitter pedofiler och intresserad allmänhet och tittar på filmer där barn våldtas och förnedras. Där skulle man ha gått in när de satt och glodde och bara storgripet med andra ord. Och så står det också här att den här som har gjort programmet heter Emma Janke och hon var duktig, eller är duktig, jag vet inte om hon jobbar kvar. Det här är ju faktiskt ganska många år sedan. Det här programmet i sig, det skickades, sändes alltså 17 november 2013. Ja, det är ganska precis snart 10 år sedan va. Emma Janke, hon har också blivit belönad med Susanne Björkmans stipendium för sin P3-dokumentär Verklighetens Lilja Forever. Det där känner jag igen, men jag vet inte direkt vad det är kopplat till nu. Det var väl också någonting som var väldigt tragiskt om jag inte minns fel. Nåväl, de här protesterna inför det här, det låter inte vänta på sig. Utanför demonstrerar barn och vuxna mot att barnpornografi visar sig i tryckfrihetens namn. Bra att det var några som var ute och gjorde sig sitt namn hört. Även kulturpersonligheter som Astrid Lindgren och Hasse Alfredsson blandas i den infekterade offentliga debatten.
Jag förstår inte hur den kan bli infekterad. Det är bara att detta är fel, punkt och slut. Heders åt salig Astrid Lindgren och Hasse Alfredsson. Händelserna hårdbevakas av massmedia. Ett år tidigare så har den svenska polisen fått in ett tips från Interpol. I den lilla sydtyska staden Ulm, auf Ulm, den staden Ulm för övrigt ingick en gång i en Monty Python-sketch, men nu är det här allvar så det ska vi inte ta upp nu. Där har i alla fall en pedofil gripits och hemma hos honom så har man funnit ett internationellt adressregister över europeiska pedofiler. Det var ett bra kap. Och en av de här adresserna leder till en postbox i Sverige. I juni 1992 så kliver Huddingepolisen över tröskeln till en lägenhet i Årsta och rakt in i en okänd värld som inte liknar någon annan. Den pedofila världen. I tillslaget så hittar polisen hundratals barnpornografiska filmer och bilder och ett stort adressregister till misstänkta svenska pedofiler. Två personer grips, en 38-åring och en 65-åring. De här gubbarna, de kommer att bli huvudmän i Huddingehärvan. Den största barnporrhärva som Sverige dittills har skådat. Och på bara de här 10 åren som har gått kan jag säga så misstänker jag att det här rackarns nätet, internet, har sett till att det har ökat än mer. Nu är det här en Sveriges Radio-dokumentär. En PT-dokumentär. Och jag har tagit ner filen. Jag lägger upp den här. Jag kommer inte att synas mer i bild. Det kommer inte ens att vara, det kommer bara vara några bakgrundsbilder som går som illustration kan man säga. Så att det här är faktiskt nästan ett SA-70 radio. Det kommer inte vara några bilder i övrigt som illustrerar. Så det här går alldeles utmärkt att bara lyssna till. Men jag säger nog, lyssna uppmärksamt. För det här är ganska. Varför använder man sånt ord? Det här är vidrigt. Det är vidrigt och fortfarande är det vidrigt. Det måste till, och det kommer jag säga nästan i varje program som jag gör. Det måste till en lagskärpning, en lagändring. Så att grooming på alla håll och kanter. Utan det tror man, är det ett barn? Ja, då kan man fortfarande bli dömd. Men problemet är ju då när man i rätten så kommer försvarsadvokaten upp förnumstigt. Och så säger han att ja, men det var faktiskt en vuxen man som den här trodde var ett barn. Barank. Det vill säga i utlandet så är det här inga konstigheter alls. Man lägger upp det här och börjar då att prata och lägga ut att det finns barn som är på nätet. Och det tar inte många sekunder. Jag pratade faktiskt med den här på just Dumpen och sa det att om ni lägger ut något som är som att hej, jag är en 12-årig tjej. Tar det tid innan det kommer in då, fulingar? Nej, minsann. Det kommer på en gång. Det nappar direkt. Så att de här fulisarna, de här fula fiskarna, de simmar runt överallt runt om oss. Det är ganska så hemskt. Det är ganska så hemskt. Det är hemskt. Det är verkligen hemskt. Och det måste åtgärdas. Men nu ska inte jag prata mer, för det här är ett ganska långt program. Det är ett jättebra program från Sveriges Radio. Jag lägger länken givetvis här nere. Och nu har jag hänvisat till källan och att jag tar upp det här. Och som sagt, länk ligger här nere. Nu tar vi och lyssnar på Sveriges Radios P3-dokumentär från 2013. Tack! Uppemot 100 personer kan vara inblandade i det nätverk för barnpornografi som Huddingepolisen nu utreder. I maj 1992 går polisen in i en lägenhet söder om Stockholm. Det var efter tips från den tyska polisen som Huddingepolisen började bevaka en misstänkt postbox. Tillslaget görs efter uppgifter från Interpol. Vi hittade otroliga mängder videofilmer med barnpornografiskt material. Vi hittade mycket leksaker som sen fick en förklaring. En redigeringsutrustning, väldigt avancerad på den tiden. Och vi hittade beställningslistor från pedofiler runt omkring både i Sverige och utomlands. Polisen hittar dokumentation över tusentals övergrepp på mängder av barn.
Den nyligen avslöjade härvan med organiserad barnpornografi kan vara betydligt större än vad som hittills framkommit. Det blir upprinnelsen till den största barnporrhärva Sverige dittills skådat. Vid en husrannsakan hittade polisen barnporrfilmer, pornografiska bilder av barn och videoutrustning. Polisen har beslagtagit mellan 200 och 300 filmer. Och en ny och okänd bild av ett pedofilt nätverk blir synligt. Vi trodde inte att det fanns. Vi pratade om barnpornografi som att det var några små gulliga bilder på hoppande barn i en grön äng. Men helt plötsligt fick de se bilder på barn som blev utsatta för regelrätta samlag eller misshandel i samband med sex. Och helt plötsligt så öppnades ögonen både för vanligt folk och för politiker och lagstiftare. Men det ska visa sig att dåtidens lagstiftning får oanade konsekvenser. Stockholms tingsrätt hade idag mot sin vilja heldagsvisning av filmer som beslagtogs i samband med barnpornografihärvan i Huddinge. Ett år efter tillslaget tvingas tingsrätten ha barnporrvisning för allmänheten. Övergrepp på småbarn hade filmats och nioåringar tvingades till samlag. Så tvingades alltså tingsrätten att offentligt visa barnpornografi, för lagen såg ut så. Barnporrfilmshowen i Stockholms tingsrätt idag, en nog så makaber historia. Det var så absurt att vi i demokratins namn försvarade vuxna människors rätt att kränka barn. Du lyssnar på P3 dokumentär om Huddingehärvan. Med mig Emma Janke. Polisen har hittat ett stort antal namn på personer som man misstänker har producerat barnpornografiska filmer. Sveriges Radio rapporterar om att polisen i Huddinge gjort ett stort barnporrtillslag i juni 1992. Jag kommer faktiskt väldigt tydligt ihåg när en kille från Span kom in och sa att nu har vi ett jätteärende på gång. Det är ju så att Span är de som oftast inleder ärenden, spanar fram ärenden, gärningsmän och så vidare. Det här är kriminalinspektör Lars Lundin. I maj 1992 sitter han på sitt kontor vid Huddingepolisen när en kollega från en annan avdelning kommer förbi. Och han sa, nu har vi en jättestor grej på gång. Och så började de berätta om det här bakgrunden till ärendet. De hade fått in ett tips från en tysk pedofil som i förhör hade berättat att han köpte sitt barnpornografi från en kontakt i Stockholm då. Därför man kunde då beställa barnpornografiska videofilmer var ju på den tiden. Som hette Frank J. Krause, FJK. Under våren har den svenska polisen fått ett tips från Interpol. I den lilla sydtyska staden Ulm har polisen då gripit en pedofil. Han är pensionär och dömd för sexuella övergrepp mot barn och misstänks för att ha förmedlat kontakter mellan fattiga mödrar i Östeuropa och pedofiler i väst. I hans adressregister finns namn på ökända europeiska pedofiler. Här finns också en adress till en postbox i Sverige och en kontakt med initialerna FJK. Spana hade då spanat på den postbox som var angiven som ledde till Alby som är inom vårt distrikt då. Och man förhörde postpersonalen som man kunde bevaka postboxen och postpersonalen kunde säga då att jo, men här kommer två män och tömmer den här postboxen och de postar någonting som ser ut som videofilmer. Två män, en 38-åring och en 65-åring, kommer med jämna mellanrum och lämnar och hämtar brev och paket. Postboxen i Alby utanför Stockholm visar sig vara registrerad på en förening som heter Föreningen Jesus Kristus i Alby, FJK. Samma initialer som den tyske pedofilen har angivit att hans svenska kontakt Frank J. Krause har. Posten hyr ju inte ut postboxar till privatpersoner utan det ska vara föreningar eller företag och sådana saker. Så hade man registrerat en förening som heter just här, Föreningen Jesus Kristus i Alby. Och tecknad för den var ju den här personen. De andra, man skulle ha flera personer på det här kontraktet och de andra, det var ju bara påhittade personer som inte överhuvudtaget fanns. De två männen som polisen spanar på har kallat sig många namn i verksamheten som utgått från postboxen i Alby och som snart kommer visa sig vara den mest omfattande barnporrhärvan som Sverige dittills skådat. Det tar väl kanske några veckor, någon månad innan det kommer fram till att man ska göra ett tillslag mot de här två personerna, en i Alby och en i Årsta. Det är den 3 juni 1992 då polisen går in hos den 65-årige mannen.
Vi samlade ihop lite folk och sen åkte vi till adressen i Årsta. Och lyssnade vid dörren och hörde att där fanns det två personer. Det var ju inte frågan om någon bankrånare eller mördare eller terrorister, så vi hade ju inte någon insatsstyrka med oss. Utan det var jag och det var några spanare. Så vi var kanske 4-5 poliser som ringde på dörren. Och någon kom till dörren och frågade vilka vi var. Vi presenterade oss. Då ville de inte öppna dörren. Utan det var en väldig aktivitet där inne. Det sprang fram och tillbaka, så vi kunde genom brevlådinkastet se fötter, bara fötter som sprang kors och tvärs. Vi hörde hur spolade på toaletten. Och narkotikaspanare vet ju att då spolar man ju ner narkotiken. Men det är inte narkotika som barfotamännen i lägenheten försöker göra sig av med. Bakom den stängda dörren har en verksamhet pågått av ett helt annat slag. I början av juni i år så greps och häktades två män, 65-åringen och en 38-åring, av polisen i Huddinge. Sveriges Radio rapporterar om barnporrhärvan i Huddinge i juni 1992. I en husrannsakan hittade polisen barnporrfilmer, pornografiska bilder av barn och videoutrustning. Lars Lundin och hans kollegor på Huddingepolisen tar klivet över tröskeln till en lägenhet i Årsta och rakt in i en värld som inte liknar någon annan, den pedofila världen. Vi hittade dåtidens mått mätt otroliga mängder med videofilmer. Det som hade spolats i toaletten, det var kartotekskorten med barnpornografiskt material. Vi hittade små sönderrivna kartotekskort. Vi hittade mycket leksaker som sen fick en förklaring. Vi förstod att det bodde två män till och från i lägenheten, men det tydde också även på att det bodde små pojkar i lägenheten till och från. Vi hittade en redigeringsutrustning, väldigt avancerad på den tiden, där man kunde då kopiera videoband, klippa samman dem, färgkorrigera och ljudkorrigera filmerna. Vi hittade kuvert med pengar, vi hittade brev och videokassetter som var på väg att skickas. Och vi hittade beställningslistor, brev från pedofiler runt omkring, både i Sverige och utomlands, där de beställde filmer och vad filmerna skulle innehålla. Polisen har beslagtagit mellan 200 och 300 filmer. Filmerna har bland annat sålts i Sverige och Tyskland. Och det var efter tips från den tyska polisen som Huddingepolisen började bevaka en misstänkt postbox. Kära Erik, hoppas du mår bra. Själv tycker jag väl att det är ganska tråkigt i Sverige just nu. Man får hela tiden läsa om hur hemska vi är. Huddingepolisen börjar gå igenom materialet som man hittat i tillslagen i de båda huvudmännens lägenheter. Och det är en ny och okänd bild av hur ett pedofilt nätverk kan se ut. Männen har brevväxlat med varann och i förundersökningen finns många handskrivna brev mellan huvudmännen och deras kunder. Här hör vi en inläsning. Men som tur är har jag möjlighet att resa lite i mitt arbete. Jag har bland annat varit nere i Amsterdam och köpt lite nya filmer. I ett annat brev till samma mottagare tycks brevskrivaren ha skickat med bilder på barn som funnits i hans närhet. Hej Erik, vad gillar du min brorsdotter? Hon börjar nu bli lite för stor för mig, men hon är väldigt söt och snäll. Jag har följt henne sedan hon föddes och hon har hälsat på mig sedan hon var cirka 9 år. Mannen avslutar med att beskriva hur han när flickan var 12 hade samlag med henne för första gången. Men att det fanns folk som tog bilder, så det man kallade fula gubbar som tog bilder, det kan man nog ha förstått. Men alltså rent barnpornografi, att det gjordes i sådana mängder, det kände vi inte till. I början av 90-talet har kriminalinspektör Lars Lundin visserligen haft hand om barnutredningar hos Huddingepolisen i 7 år. Men han är trots det tagen av materialet som hittas i tillslagen. Jag hade aldrig tidigare hört talas om att man filmade, och framförallt inte något kommersiellt syfte. Att något barn kanske sa att han, pappa eller morfar eller vem det nu är, har tog bilder på mig också. Det kan jag ha hört innan, men jag hade aldrig sett några bilder. Så det här var absolut första gången jag såg några sådana här videofilmer. Det fanns ju dels de här kommersiellt inspelade, och där kan jag inte påstå att det är något på det sättet vi tänker oss våld eller tvång, utan det är barn som på ett eller annat sätt har förmått att spela in spelfilmer. Sen var det såna här
filmer, smygfilmer där pedofiler satt och såg ut som vilken morfar som helst på läktaren och filmade barngymnastik. Och hur många sitter inte och filmar sina barnbarn och barn där? Men de här hade teleobjektiv och filmade in underliven på de här tjejerna istället när de satt och väntade på sin tur och hoppade på en plint eller vad de skulle göra. Och sen fanns det då de här konkreta barnpornografiska filmerna som visade övergrepp. Men ofta att de filmade sina egna övergrepp och skickade till likasinnade, ska kanske säga. För att visa, titta vad jag kan göra med min lilla pojke eller min lilla flicka, och det här har jag gjort. Och den här filmen får du av mig om jag får någon liknande av dig. De hundratals filmerna och bilderna som polisen beslagtar innehåller dokumentation av övergrepp, men också vanliga bilder på barn, nakna sommarbarn, barnporträtt och lekande barn. Och det kommer bli ett mödosamt arbete för polisen att försöka identifiera dem. I Huddingehärvans förundersökning framgår det att de två huvudmännen har fått kontakt med andra som är sexuellt intresserade av barn genom annonser om Lolita-filmer i hobbytidningen Rolig Teknik. I en långpanna i 38-åringens ugn hittar polisen tre plastmappar med register som är märkta våra svenska kunder, kunder Norden och kunder Europa. Sammanlagt 80 adresser, däribland cirka 15 utländska. 1992 så är jag en före detta barnskötare som har gått journalistutbildning. Jag har fått jobb på TT och är kriminalreporter på sommaren. Och får det här första Huddingehärvan, som den kallades, på mitt bord. Och blev helt chockad faktiskt. Och blev jätte engagerad. Det här är journalisten Kristina Hagner som kommer att följa Huddingehärvan och polisens arbete på nära håll. Och så småningom skriva boken Rätten att kränka ett barn. Där hon granskar barnporrfrågan under tidigt 90-tal. De tog emot beställningar, de här två huddingemännen. Så kunde då de här med andra som beställde filmer kunde säga att de kunde specificera vad det var för typ av filmer de var intresserade av. Det kunde stå analt eller alltså spesade beställningar. På den tiden handlade det om videokassetter, VHS-kassetter. Och de hade ju också utrustning, för då behövde man ju flera videobandspelare bredvid varandra för att kunna kopiera. Det var ju liksom långt före dagens internet och digitala grejer. Så då kopierade de ihop då specialband för beställarna. 1. Privat video. Små flickor i Pattaya. Här hör vi en sammanställning som huvudmännen i Huddingehärvan gjort av vad som finns på ett av de hundratals banden. Just detta är märkt Video Special 3 med musik. 2. Liten pojke och liten flicka. 3. Lolita Movie, Fucking Children, Sucking Daddy, Lolita Ass Fucking. 4. Privat video, en man med en liten flicka. Det kunde stå, jag söker en film med pojkar, de ska vara 12-13 år. Framförallt det här att de inte ska ha någon könsår. Det är tydligen för en pedofil en viktig gräns, vad som är ett barn och vad som är en vuxen då. Eller en flicka då ska bara ha begynnande bröst och så vidare. Och kanske vad de ville ha för typ av sex. Jag skulle gärna vilja se en liten flicka med en äldre man. Vi hör kriminalinspektör Lars Lundin igen. Jag kommer ihåg en väldigt otäck film med någon flicka som fick sitt underliv hopsytt. Hon blev piskad och så vidare. Och mannen tackade så mycket för den filmen och sa att jag tackade så jättemycket för förra filmen om flickan med nålarna. Men har du fortsättning, skulle gärna vilja se det fullbordat. Och så till barnpornografihärvan som Ekot berättade om i helgen. Den ser ut att växa och uppemot 100 personer kan vara inblandade i härvan som polisen i Huddinge just nu utreder. Personer som ska höras på olika håll i landet. Huddingehärvan växer under sommaren 1992. Sveriges Radio rapporterar den 6 juli. Huddingepolisen har nu ett stort antal namn på personer som man misstänker har fotograferat eller filmat barn i pornografiskt syfte.
De här namnen har man fått tag på när man bevakat en postbox som hyrdes av de två män som polisen misstänker är centralpersonerna i pornografihärvan. 1992 är det tillåtet att köpa och inneha barnporr, något som kommer försvåra polisens arbete avsevärt. För det betyder att männen som kriminalinspektör Lars Lundin träffar på polisstationer runt om i Sverige oftast kan höras endast som vittnen, trots att de kan ha stora mängder barnporr hemma i hyllorna. Hej Lasse, sänd mig de nya filmerna du har, helst då med äldre män och kvinnor tillsammans med små flickor, 5-14 år. Helst då riktiga samlag. Vi hör en inläsning av ett brev från en person i södra Sverige som hörs i barnporrhärvan. Han kommer aldrig att misstänkas för brott utan endast höras som vittne. Jag tror jag sagt det förut, men de sista filmerna har innehållit för mycket scener med större pojkar. Jag är fortfarande bara intresserad av pojkar i åldern 10-14 år. Detsamma gäller en 31-årig man i Mellansverige som i sitt brev frågar om huvudmännen kan hjälpa honom att komma i kontakt med småpojkar. Han avslutar sitt brev kärvänligt med stora kramar till er båda. Vi sökte upp de här kunderna runt omkring i landet för att styrka att de här filmerna verkligen var spridda. Och jag minns särskilt en person i södra Sverige som jag ringer till och... Ja, jag håller på med en barnpornografisk utredning här i Huddinge, säger jag. Nej, men det här vet jag ingenting om. Nej, nu måste ni ha ringt fel nummer. Ja, men jag har ju ditt brev som du skickade till de här männen i torsdags. Där ligger 600 kronor där du beställer filmen och tackar för förra. Då förstod han att vi visste vem han var. Och sen åkte jag ner till hans lilla ort där. Men han erkände ju då att han hade köpt de här filmerna. Och berättade någonting om att han hade problem med... sexlivet och frun och så vidare, och att han hade någon slags drömmar om små barn och så vidare. Klart att han nekade till egna övergrepp, men att titta på andra, det tyckte han var okej. Huddingehärvan växer till flera lokala brottsutredningar med delvis olika brottsrubriceringar. Eftersom innehav är tillåtet handlar det om att kunna visa på spridning av barnpornografi. Polisen försöker också gå vidare med misstankarna om att män i härvan själva utnyttjat barn sexuellt. I torsdag häktades ytterligare en man i Västerås och han erkänner att han har haft sexuellt umgänge med en pojke. Även hos den 36-årige Västeråsmannen har polisen hittat videoutrustning, barnpornografiska bilder och porrfilmer som mannen själv spelat in. Sveriges Radio rapporterar. Polisen misstänker att mannen kan ha utnyttjat upp till ett 80-tal barn mellan 7 och 15 år. Mannen i Västerås, som polisen kunnat identifiera i de beslagtagna filmerna, misstänks först för övergrepp på ett stort antal barn. Men döms i slutet av augusti endast för övergrepp mot en pojke. Samtidigt är de två huvudmännen i Huddingehärvan, 38-åringen och 65-åringen, försatta på fri fot. Men det ska visa sig att de har haft omfattande kontakter med barn, både i Sverige och utomlands. Du lyssnar på P3-dokumentär om Huddingehärvan. Bilder på halvnakna barn, bland annat fotograferade hemma hos en av huvudmännen, 65-åringen, gör att polisen har misstankar om att huvudmännen inte bara spritt barnpornografi, utan också haft sex med barn eller filmat övergrepp. Men polisen har under hösten 1992 inte hittat några konkreta bevis för annat än själva spridningsdelen. Vi har väldigt svårt att hitta några sådana. De döljer ju ofta sina ansikten för man inte ska identifiera dem. Man ser ju bara könsdelarna och de är inte lätt att identifiera. Vi hör Lars Lundin igen, ansvarig utredare i Huddingehärvan. Det är en frustration att bara... försöka utreda spridningen som jag tror faktiskt bara var 6 månader som max på den tiden och veta att det här är ju riktiga övergrepp. Här finns det barn och det är ett större straff på det och de här barnen måste räddas på ett eller annat sätt. Mycket tyder på att flera personer som är aktuella i utredningen har gjort frekventa resor till Sydostasien där barnsexturismen är utbredd. Och av förundersökningen framgår det att huvudmännen har rest tillsammans och umgåtts med barn utomlands. Samtidigt är det en verksamhet som fortfarande är relativt okänd för den svenska allmänheten och det polisiära arbetet internationellt är outvecklat.
det svenska rättssystemet var så otillräckligt. Att polisen inte utredde ordentligt. Journalisten Kristina Hagner förundras över att Huddingepolisens Lars Lundin jobbar ensam med härvan, där ett hundratal män nu är aktuella. Polisen i Huddinge skulle fokusera på de här filmerna som man nu då hade hittat. Och han satt ensam med den stora utredningen. Och han fick inte liksom gå utanför Sveriges gränser, utan han skulle liksom hålla sig lokalt. I utredningsmaterialet så fanns det ju adresser i andra länder. Det fanns en massa album och filmer som visade på barn som var helt identifierbara från Sydostasien. Det var ju uttryckligt så att det fanns det liksom inte resurser till. För mig så fanns det någon slags kolonialism eller rasism i det. Att det är ungefär som att det inte spelade någon roll att det var de här barnen långt borta som var utsatta för övergrepp. Och det, alltså det polisiära samarbetet, det var lika med noll internationellt. Mycket tror vi är utlandsproducerat och därför kanske vi inte jobbar så hårt på det. Vi hittade flera fotoalbum hemma hos en av huvudmännen, och där var ju som en perm som var märkt just Filippinerna, en märkt Sri Lanka och någon från Thailand tror jag att det var. Och där var ju bilder på småpojkar i sexuella sammanhang och de här männen. Jag har en speciell bild framför mig när det sitter en 4-5 män påklädda, glada med groggarna i ena handen och en naken liten pojke på 10-12 år i varje knä. Vad de gjorde för och efter fotot, det kan man ju bara gissa sig till. Bilden, där en av huvudmännen i Huddingehärvan finns med, är publicerad i Aftonbladet den 8 juli 1992. Då är männens ansikten pixlade. På en annan bild, också den publicerad i Aftonbladets bilaga, poserar 65-åringen fullt påklädd med en naken tonårspojke i famnen. Han håller handen på pojkens bröst och den andra i pojkens skrev. Men polisen kommer aldrig att utreda vad som händer med de utländska barnen på bilderna efter att de är tagna. Huddingepolisen riktar istället in sitt arbete på att gå igenom barnpornografin som beslagtagits för att styrka spridning. Och trots att det rör sig om filmer som vi idag skulle se som dokumentation av grova övergrepp mot barn, rör det sig om ett lindrigt brott enligt dåtidens lag. De här gubbarna sammanställde ju band efter kundernas önskemål. För att det här ska räcka till ett åtal var vi tvungna att visa att samma film var spridd till, jag tror att vi sa, 3 mottagare. Och då var det väl åklagaren som sa så här, men om vi kan visa att samma scen är spridd till mer än 3 personer. Och detta innebär ju de facto att jag var tvungen att gå igenom de här banden. Och det var ju som 3 timmar barnpornografi på varje band, och så skulle jag jämföra och försöka beskriva för mig själv. Jag hade små noter, liksom flicka med rutig chalett eller pojke med fotbollsskor eller någonting, vad jag nu bedömde den här scenen. Och så var jag tvungen att titta igenom alla dessa filmer och försöka, ja, där hittar jag flickan med rutiga chaletten, ska jag se om jag hittar henne någon annanstans. Ja, där hittar jag henne igen, för att kunna se att den scenen är spridd till 10 mottagare. Och då menar de att då var rekvisiten uppfyllda för att de hade spritt det här. Och det kan ju vara en förstå hur man själv känner sig efter att ha sett 40-50 timmar barnpornografi. Det var inte bra. Det mådde jag dåligt av ett tag. Rent privat. Det funkar inga vidare hemma i det egna förhållandet, kan jag säga så. Och eftersom spridning av barnpornografi är likställt med snatteri på straffskalan är de två huvudmännen fortsättningsvis på fri fot. Det finns ju vissa regler hur länge man får hålla folk anhållna. Och då man kan bli häktad, och då är vi inne på en annan sak. De kan bli sittande länge, men då kräver en viss typ av brott. I polisutredningen framgår att huvudmännen, efter att de släppts, kontaktar flera av männen i härvan som polisen står i begrepp att förhöra. Försätter man en person på fri fot eller inte häktar honom, så riskerar de att förstöra utredningen genom att då förstöra bevis eller prata ihop sig med gärningsmännen eller någonting, medgärningsmännen och så vidare. Så det är klart att de här huvudmännen, när de kommer ut, de gör ju vad de kan för att sopa igen sina spår. Ryktet går också bland pedofiler internationellt. I Danmark finns en pedofilgrupp som i sin tidning Börnebanden går ut med en varning i septembernumret.
Man redogör för att flera gripits efter att polisen fått tag på ett internationellt kundkartotek och uppmanar till försiktighet. Så till Sverige och till den stora barnpornografihärva som håller på att nystas upp. En av de tre män som misstänks vara inblandad var anlitad av socialförvaltningen i Haninge kommun. Nästa nyhet i Huddingehärvan är att huvudmännen haft riklig kontakt med svenska barn. Sveriges Radio rapporterar. Den 65-årige man som polisen misstänker vara en av huvudmännen bakom det stora kontaktnätet för barnpornografi har fungerat som extra morfar för unga pojkar i flera år. En förälder säger nu att hon larmade kommunen när hon upptäckte att mannen och hennes son sov i samma säng de helger pojken bodde hos 65-åringen. Socialförvaltningen gjorde ett besök hos mannen men sa till föräldern att hon inte skulle oroa sig. Mannen hade lovat att skaffa en säng till. Varje pojke kom var tredje helg dit och bodde hos den här mannen då. Och de gjorde inga hembesök eller någonting överhuvudtaget. Föräldrarna till de här, det var ju kanske ensamstående mammor som hade det tufft på olika sätt. Och tyckte det var jättebra att 12-13-åringen fick en lekkamrat i en låtsasmorfar som tog med honom på idrottsevenemang eller på varuhus eller vad det nu var för någonting. Men jag kommer ihåg en mamma som berättade att hennes lilla Thomas hade kommit hem och sa att vi sov i samma säng. Och då ringer hon till socialtjänsten som i sin tur ringer och frågar. Stämmer det? Sover ni i samma säng? Ja, men det är en dubbelsäng. Ja, men då så. Men det vore ju bra om ni kunde dra isär dem lite eller om du hade något annat rum som han kunde sova i så att mamman blev glad. Och sen var det frid och fröjd med det. Men hade man gått hem så hade man sett alla barnpornografiska filmer och hela allt. Men det gjorde man inte. Och det var det som var förklaringen till alla dessa leksaker som fanns överallt. Jag var ganska jobbig när jag var liten. Så min mor ville ha avlastning. Då gick hon till socialen. Och då plockade de ut en stödperson. Det här är Göran. 1992 är han 13 år och placerad hos 65-åringen en helg i månaden. Han kallar honom morfar och har sovit hos honom på helgerna i 4 år. Det var ju det bästa, det var ju det man såg fram emot på helgen. Vi kollade på film, åt godis, pepparkakor, läskmaskin hade han. Jag fick alltid leksaker, kunde gå på bio, gick ut och åt. Göran har inga minnen av sexuella övergrepp. Men idag tycker han det känns olustigt att han delade täcke med sin kontaktmorfar. Sen hände en sak en natt. Jag vaknar upp av att jag har en hand på min rumpa. Och jag hostade lite diskret och flyttade på mig. Sen vet jag inget mer. Så jag vet inte varför jag inte ställde mig upp och sa lägg av. Och om det har hänt flera gånger när jag har sovit eller någonting, det vet jag inte heller. Någonstans där inne så är en så här naggande känsla av att var det bara det? Om jag har sovit, vad har han gjort med mig? Om han har klämt på rumpan mer eller om han har klämt på andra delar på kroppen. Om han har fotat, filmat, jag har inte en aning. Och det känns fruktansvärt jävla jobbigt. Polisen förhör Göran som berättar om sin relation till 65-åringen. Efter det blir det helt tyst. Ingen pratar någonsin mer med Göran om hans låtsasmorfar. Varför han har försvunnit eller vad som har hänt. Min riktiga morfar bodde bra långt härifrån. Och min mamma och han hade ingen bra relation. Han var min vän. Det var någon jag kunde lita på, gråta hos. Tänk dig själv, den bästa vän har ljugit för i 4 år. Som liten och ge det förtroendet till en vuxen. Det är inte värt ett skit för honom. Det är som sagt, det är saker som dras upp. Det är liksom, det har gått 20 år. Jag har inte vetat någonting. Det är som om någon går och dör. Så abrupt blev det. I december 1992
har utredningen i Huddinge kört fast. Ett hundratal namn har varit aktuella i den stora utredningen och man har beslagtagit material där över 1000 barn utsätts för övergrepp. Men endast en man i Västerås har dömts och trots Huddingepolisens ansträngningar hittar man inte några bevis mot huvudmännen annat än i själva spridningsdelen. Huvudmännen har visserligen umgåtts flitigt med barn. 65-åringen som kontaktperson till flera pojkar med Haninge kommuns goda minne och 38-åringen som är dömd för otukt på 80-talet har varit ledare i en ungdomsförening. I ett brev till en av kunderna daterat maj 1992 skriver han om sitt jobb som ledare på ett sommarläger. Du förstår säkert varför jag vill jobba där, trots att betalningen är usel. Vi har väldigt trevligt ihop med pojkarna. De var ju fria, de här två männen, i väntan på rättegång. Och den ena av dem åkte då på semester till Filippinerna. Och man kan ju bara gissa vad han passade på att göra då. Det fanns ju massor med bilder på små pojkar från framförallt då, ja, från Filippinerna och Thailand och så. Så att det var ju helt uppenbart vad han gjorde där. 38-åringen åker till Sydostasien under vintern 93. Samtidigt försöker Lars Lundin hitta detaljer som tyder på att det är svenska hem eller miljöer på filmerna. Man kanske kan se en boktitel i bakgrunden eller någonting sånt där. Man kan se på strömbrytare, man kan se på vägguttag, man kan se på dörrhandtag, om det är svenska, alltså ser ut att vara svenska. Som styrker oss att det här är ett svenskt inslag, det här måste vi jobba vidare på för att komma fram till det barnet. Men Lars Lundin har nästan givit upp hoppet om att binda fler svenska gärningsmän till övergrepp. Han är i slutskedet och om bara några dagar ska han vidare på nya uppdrag. Bara en slump sitter jag. Det var ju så mycket material och det var ju inte riktigt en systematisk genomgång av varje inslag. Man satt ju bara och tittade och vände sig nästan bort för det var så vidigt att se det. Men vid något tillfälle får jag se helt plötsligt en miljö som jag känner igen. Och det inser jag helt plötsligt att det här är ju från filmat i en av de här två huvudmännens lägenhet i Alby. Så känner jag helt plötsligt igen tapeten och överkastet och säger liksom, fan, det här är ju hemma hos honom. Polisen antar att pojken som filmats i sovrummet hemma hos 38-åringen är från närområdet och det blir början på en ny polisutredning. Vi tog en stillbild ur filmen på hans ansikte och så åkte vi till ett antal skolor och visade upp den för rektorn i skolan. Och jag tror på den andra skolan så fick vi napp. Så de direkt att ja, men den här killen känner vi igen, han går i fyran här borta. Så att vi tog i kontakt med klassföreståndaren, hans mamma tror jag det var. Och så hämtade vi pojken och åkte in till polisstationen och höll förhör med pojken. Och då hade jag tagit ut två bilder ur en videofilm där han från början sitter på en säng. Så jag hade en bild med honom bara ansiktet och sen lite senare hade jag en bild med honom med hela kroppen och där han håller då huvudmannens könsorgan i handen. Det var liksom bara bilderna efter varandra i en film och när jag visade den första bilden för honom så medgav han, jo visst, den där känner jag igen, den där är ju när jag är hemma åt min kompis och leker. Och då när jag försökte få honom att prata om vad som hade hänt där hemma, det var ingenting, de lekte, de spelade spel och de ritade och de gjorde saker och ting, va. Det var absolut ingenting. Och till slut så visade jag fram den här bilden då. En senare scen i samma film. Och då säger jag, nej men gud, det där är inte jag. Och man kan ju undra ibland varför inte en barn berättar för saker de varit med om. De vet ju skamligt det här är och tabubelagt det här är. Så de vill inte gärna komma fram med det. Jag tror snarare att barn berättar mycket, mycket mindre än vad de har varit med om än vad som verkligen har hänt. De utsätter sig inte för den här förhören och kanske skammen frivilligt, utan det är något måste och då berättar man det man överbevisar dem, eller men man berättar inte allt. Men här fanns det bilder? Här fanns det bilder som visade att det hade hänt och det var ju öppning till vidare förhör då, att det verkligen hade förekommit övergrepp. Flera pojkar i mellanstadieåldern kommer att höras i utredningen som följer. Mönstret har varit detsamma. 38-åringen har lockat pojkarna till sin lägenhet med datorspel, godis och fika. Efter ett tag har han förmått pojkarna att utföra sexuella handlingar, ibland mot betalning. En del av övergreppen har varit fysiskt mycket smärtsamma för barnen och mannen har också hotat barn med kniv.
Alla offren är ovilliga att berätta vad de varit med om för polisen. Men eftersom övergreppen finns dokumenterade i 38-åringens filmer leder utredningen ändå framåt. Då när han kom hem, pedofilen, så väntade då en häktning. Då häktades han. Men själva filmerna fortsatte ändå betraktas som... Alltså själva barnpornografibrottet var ju fortfarande ett lindrigt brott. Det var jämförbart med snatteri. Alltså maxstraffet var 6 månader. 38-åringen häktas i februari 1993 för sexualbrott mot barn och säger i förhör att han dras till unga pojkar. Parallellt inleds också de juridiska turerna i tryckfrihetsdelen av barnporrhärvan, där 38-åringen är huvudman tillsammans med 65-åringen. En process som kommer leda till de märkliga scener i Stockholms tingsrätt när rättsinstansen ordnar offentliga visningar av barnpornografi. Du lyssnar på P3 dokumentär om Huddingehärvan med mig, Emma Janke. Stockholms tingsrätt blev en gigantisk porrvideo av den värsta sorten. I förmiddags visades runt 10 kortfilmer med barnsex i alla dess former. 2 föreställningar anordnades av de mest perversa och förbjudna filmer som existerar. Under några dagar i maj 1993 utspelar sig synnerligen märkliga scener i Stockholms tingsrätt. Sveriges Radio rapporterar. Stockholms tingsrätt hade idag heldagsvisning av filmer som beslagtogs i samband med barnpornografihärvan i Huddinge. Tingsrätten har då offentliga visningar i säkerhetssal 17 av bevismaterialet i Huddingehärvan, den största barnporrhärva som Sverige dittills skådat. Vårt system bygger på att man lojalt följer systemet sådant det är. Men en statskännare är lojal i alla lägen. Han försöker vara det. Även om det betyder att tingsrätten förvandlas till en barnporrbiograf. Ja, uppenbarligen är det så. Eftersom de 150 barnporrfilmerna används av åklagaren som bevisar den stundande tryckfrihetsrättegången är de att betrakta som offentlig handling. Och domstolen tvingas därför att dels visa filmerna, dels lämna ut kopior till allmänheten. Jag är här från Stockholms universitet. Jag håller på med ett specialarbete om det här. För 500 kronor styck kan allmänheten köpa de filmer som idag visades. Svenska barn förekommer i de här filmerna. Tingsrätten har tvingats att bli en stor leverantör av såna här barnporrfilmer. Ja, det ringer i ett här och mycket beställningar, men... Och så får vi ovett för att vi visar filmer, men det är vi ju lagligen skyldiga att göra. I filmerna var barn och ungdomar i varierande åldrar med, från cirka 7-åringar till tonåringar. I vissa filmer var också både vuxna män och kvinnor med. ...1993 är det i Sverige inte förbjudet att vare sig köpa, titta på eller inneha barnporr. Det är själva spridningen och produktionen som är ett lagbrott. Det betyder alltså konkret att man får ha VHS:er hemma i bokhyllan med filmer där barn våldtas och att man kan stoppa in dem i videobandaren och titta på dem, till exempel tillsammans med sina kompisar. Barnen utnyttjades och förnedrades. Övergrepp på småbarn hade filmats och 9-åringar tvingades till samlag. I bakgrunden kunde man ana män bakom kameran som regisserade de motvilliga och tafatta ungarna. Men för att förstå hur tingsrättens säkerhetssal kan förvandlas till barnporrbiograf i lagens namn ska vi backa till 60- och 70-talets Sverige. En tid då starka krafter verkar för att synen på sexualiteten i stort ska liberaliseras. Men också en period då det blir lagligt att sälja och producera barnpornografi. I vår kultur har vuxna människor länge ansetts ha rätt att inge barnen skuldkänslor genom att skrämma dem för onani. Ingen kommer på tanken att åtala föräldrar för att de implanterar sexualskräck i unga oskyddade sinnen. Läkaren Lars Ullerstam kommer 1964 ut med sin sexualliberala debattbok De erotiska minoriteterna. En kontroversiell skrift som kommer få stort genomslag och som bland annat behandlar statliga bordeller och pedofili. Det vi hör är ett utdrag. Men om kärleksfulla genitala manipulationer skulle utspela sig mellan barn och en åldring,
Då anses det att vi bör ropa på polis. Lars Ullerstam intervjuas i Sveriges Radio om sin bok 1964. Nästan alla böcker som skriver om sexuellt avvikande människor, de brukar vara så fulla av förståelse. Men herregud, varför ska man stanna där? Varför ska man inte kunna också aktivt hjälpa dem att realisera sin sexuella lycka? Men om det nu sker på bekostnad av andra människor, vi kan väl ta ett sånt exempel som vuxna människors otillbörliga närmanden till barn. Hur ska man komma överens med ett sådant problem? Ja, det är ett gräsligt svårt problem med vår nuvarande inställning, och jag har i detalj debatterat det ämnet i boken. För närvarande så tror jag det är omöjligt att skaffa sexuella objekt åt de här fula gubbarna, tyvärr. Men i morgondagens samhälle så kanske det går att på något sätt. Dr. Lars Ullerstam intervjuades av Erik Levin. Och i kapitlet om incest skriver Ullerstam följande. Enligt min erfarenhet blir sexuella lekar mellan föräldrar och barn allt vanligare hos unga barnfamiljer. I varje fall förekommer sådant hos de flesta av mina vänner. Det är i denna sexualliberala tidsanda som Sverige också ser över lagstiftningen. Den 17 februari 1971 avskaffas lagen om sårande av tukt och sedlighet. En lag som riktas mot pornografin i allmänhet. Dåvarande justitieminister och socialdemokraten Lennart Geijer sa i en riksdagsdebatt att avskaffandet och dess följder var ett pris vi måste betala för en vidsträckt yttrande- och tryckfrihet. När tukt- och sedlighetslagen avskaffas i Sverige blir det i realiteten mellan åren 1971 och 1979 inte bara lagligt att köpa och inneha barnpornografi. Det finns inte heller någon lag som förbjuder vare sig framställning, spridning eller försäljning. Det fanns en äldre lag, alltså någon slags morallag, som togs bort. Som handlade om pornografi. Och när man tog bort den lagen så blev det liksom ett vakuum. För då hade man ingen specifik lag om barnpornografi under ett antal år. Och under de här åren på 70-talet så producerades det jättemycket barnpornografi i Danmark och i Sverige. I sin bok Rätten att kränka ett barn, som kommer ut 1994, kommer journalisten Kristina Hagner att sätta in Huddingehärvan och barnpornografins utveckling i ett samtidshistoriskt perspektiv. 70-talet var ju någon sån här liksom någon period med man skulle bli mer öppen i sexualmoral och så vidare. Under den här perioden så fanns det både i Sverige men framförallt i Köpenhamn alltså organiserade organisationer för pedofiler som var öppet intresseorganisationer för pedofiler. Och de gav också ut böcker, och jag har en bok, jag har den faktiskt i min bokhylla fortfarande, som heter Förbrytelser utan offer, som är någon slags historier, erotiska noveller som beskriver sexuella relationer mellan vuxna män och pojkar och framställer det som att barnen tycker om det här och att det är en positiv upplevelse och att det är en del av en positiv relation mellan vuxna och barn och att kärlek kan ta sig olika uttryck och att sexualitet är en del av det. De hade en Volkswagen, tror jag, och vi stannade vid en pressbyrå, och så skickade de ut mig till att köpa en tidning med pengar, och det var ju ingen vanlig tidning, utan det var någon sextidning med barn. Jag tror det var någon typ förälder och mamma med någon ung pojke, och den skulle jag köpa, och mannen som sålde den, det var liksom inga problem liksom att jag var en liten kille där som köper en sån tidning till mina föräldrar. Och så det kändes lite jobbigt då att jag skulle köpa den här tidningen. Det här var någon sommar. Det var soligt väder, tror jag. Så jag vet inte var de hade varit någonstans. Det här är Jan. Han är idag i 50-årsåldern och heter egentligen något annat. Han växte upp i en familj på 70-talet där en liberal syn på sexualitet var rådande.
Han vet inte hur gammal han var då, den där soliga dagen då han skickades in på en mack för att köpa barnpornografi. Det var liksom en naturlig grej. Till och med de här tidningarna, alltså, var ganska synbara där i den här macken. Hur visste du vad du skulle köpa? Ja, det kommer jag inte ihåg, men jag fick väl instruktioner att säga eller peka. Men jag tror att det ingick i den här, vad heter det, invänjningen. Att jag skulle vänja mig vid såna här saker. Att det är liksom naturligt. Det jag nu berättar har aldrig utretts av polis. Det finns inga domar, inga bevis och heller ingen upprättelse. Det här är alltså en subjektiv skildring av en idag vuxen man som växte upp med föräldrar som han menar umgicks i ett sexnätverk. De kom in i någon sorts swingersgrupp. Det var folk som alltså bytte fruer och män med varandra. Och det var liksom gruppsex och... De hade ganska stor nedervåning och det var de dansade och rökte. Det var mörkt, det var lampor på. De dansade och rökte väldigt rökigt och det var, och jag skulle vara med där. Jag skulle liksom som barn vara med. Det var en jobbig miljö där. Det var för rökigt och det var en massa vuxna som var svettiga och varma och så skulle jag se vad de gjorde liksom. De dansade och så hånglade de lite grann. I samband med det kom jag ihåg någon lek under lakanet. Jag skulle fånga något finger under lakanet och så råkar de ta mig i skrevet. Alltså, jag vet inte om det hade direkt med festen att göra, men det var en av de festdeltagarna som var där ibland, tror jag. Jag kommer inte ihåg hur gammal jag var. På något sätt så trappades det här upp med mig. De mildaste övergreppen, då var det att jag var placerad i mina föräldrars dubbelsäng. Och så var det en vuxen bredvid mig och jag kommer ihåg vid några få tillfällen så var det så här väldigt blyga vuxna som då vågade knappt röra vid mig och jag gjorde ju liksom ingenting för att uppmuntra dem utan jag var ju väldigt stel och sen när de märkte att ingenting hände då slutade de och de här var verkligen alltså sjukligt blyga vuxna i en del fall. Två, tre sådana personer, jag tror att det var en kvinna en gång som var jätteblyg. Alltså jag ville inte vara där liksom. Jag tänkte inte så mycket på jag ville bort. Det gjorde mig stel. Det gjorde mig liksom ganska oåtkomlig så att men ibland så var jag mer eller mindre avklädd i några tillfällen naken fast ofta var det så att jag hade kalsongerna på mig. Och i den värsta fallen då var det flera i sängen och som försökte göra saker med mig och lyckades. Och så var det ännu fler som tittade på som det kanske två, tre som håller på med någonting med mig. Det värsta var ju liksom att jag visste att det skulle hända igen, liksom att den här pressen. Men det värsta, det hände nog ungefär 12-14 års ålder, ungefär. Man från Göteborg med sin fru. Han våldtog mig och jag fick problem med min höger testikel. Den är åkt upp i ljumsken. Jag vet inte om det beror på det, men den är mindre, fast den... Den är funktionell, men den åkte upp i ljumsken och det kändes... Jag fick panik, skräckslagen och jag började skrika, jag hoppade ut därifrån. Och det var en man från Göteborg som... Han var där vid några tillfällen, den här mannen. Vid ett sista tillfälle... var de där socialt. Hans fru, som var ganska snygg. De satt vid köket runt bordet så skulle de dricka kaffe. Jag skulle hälla upp kaffe till honom. Det var, fast då kände jag mig väldigt hatisk. Jag hade aggressioner. Och då siktade jag på hans skrev. Så jag hällde faktiskt hett kaffeskrev på honom. Jag låtsades att jag hade missat. Och då blev de förbannade på mig. Men det kändes...
Alltså, på något sätt så kändes det som att jag inte var kuva. Det var inte så mycket det att han kanske plågades, men det kändes bra att ge igen. Även om liksom det felgör så, men med tanke på omständigheterna så var det ändå ganska milt att hälla lite kaffe i hans skrev som hämnd. Då var det kanske 15 kanske. I det sexnätverk Jans föräldrar tillhör på 70-talet finns det en del välutbildade människor, och han minns ett slags pågående ideologiskt samtal. Särskilt en man pratar med Jan om att sex mellan barn och vuxna är något positivt. Han talade sig varm för att det var bra att jag hade sex med vuxna, för att då blev de vuxna glada och att det var bra för mig. De här pedofilerna förklarar väldigt mycket, och det var väldigt mycket snack om att det var för min skull. De visste bättre vad som skulle vara bra för mig, för att sen skulle jag må bra av det här. Men det gjorde jag ju inte. Så att, ja, styr in mig på någon bra fråga här nu, för jag har så mycket tankar här. När upphörde övergreppen? Började trappas av med min stigande kroppsbehåring. Alltså jag, när jag fick hår på bröstet, och då blev jag ointressant. Du lyssnar på P3 dokumentär om barnporrhärvan i Huddinge. I Sverige så fanns det ju ett lagförslag där man förordade att man skulle sänka åldrarna för när man kan ha sexuella relationer. Man skulle ta bort det här med incest, därför att det skulle vara friare och så. Vi hör Kristina Hagner, journalist igen. Sexualbrottsutredningen som initieras av justitieminister Lennart Geijer 1972 återspeglar tidsandan under några år på 70-talet. Utredningen föreslår bland annat att incest mellan tonåriga barn och föräldrar ska avkriminaliseras. Liksom allt sexuellt ofredande utom av barn under 10 år. I utredningen kan man läsa att sexuella övergrepp mot barn inte tycks ha någon speciell skadlig effekt för barns personlighetsutveckling. Och så föreslår man att det utnyttjade barnets handlande före övergreppet ska ge lägre straff för förövaren. Så att det fanns liksom en sån trend där på 70-talet som försökte legitimera eller liksom normalisera sexuellt umgänge med barn, mellan vuxna och barn. Men när lagförslaget presenteras 1976 har opinionen vänt. Och några år senare får vi istället en skärpt sexualbrottslagstiftning. Förbjud barnporren, det föreslår regeringen i en proposition till riksdagen idag. Förslaget innebär en ändring både i tryckfrihetsförordningen, som är en grundlag, och i brottsbalken. Böter eller högst 6 månaders fängelse kan bli straffet för den som sprider pornografiska bilder på barn. Också barnpornografins reglering diskuteras. Så här rapporterar Sveriges Radio 1979 om ett nytt lagförslag. Kan inte det här förbudet nu leda till att det bara blir försäljning under disk, och alltså att man inte effektivt stoppar barnporren, utan bara att man tvingar ner den under jorden? Det är möjligt att det kommer att förekomma sånt, men strävan är ju ändå att försöka begränsa det också den här vägen. 1980 får så Sverige en lag som förbjuder produktion och försäljning av barnpornografi. Men under hela 80-talet och ända fram till 1999 kommer innehav att vara tillåtet. Och Skandinavien är även fortsättningsvis en stor internationell leverantör av barnpornografi, enligt Kristina Hagner. Den stora vändningen kom med videokamerorna då på 80-talet. För då kunde vem som helst spela in utan att någon behöver få reda på det. Vem som helst kunde spela in en barnpornografisk film med en videokamera, hur enkelt som helst. Under 80-talet är produktionen visserligen förbjuden, men framställning av barnporr förenklas avsevärt, eftersom den nya tekniken innebär att man inte längre behöver lämna in filmerna till framkallning. Och det kom samtidigt som det blev billigare och billigare att åka till fattiga länder.
Så att den kombinationen gjorde att det började produceras så väldigt mycket barnpornografi på 80-talet. Att det var pedofiler som skaffade sin kamera, de åkte, de förgrep sig på barn och de filmade sina övergrepp. Och sen böt de filmer med varandra och tipsade varandra om bra ställen att åka till när man ska få tag på barn och sådana där saker. Så att på det sättet så blev ju alla på något sätt tagna på sängen av det här. För i den meningen så var det ett nytt fenomen. När så Huddingehärvan avslöjas och utreds under 1992 och 1993 kommer problemen med lagstiftningen blottläggas fullt ut. Den 3 mars 1993 skriver Aftonbladet första gången om att tingsrätten kommer tvingas sälja barnporrfilmerna där treåriga barn blir våldtagna för 500 kronor styck. Eftersom dessa är bevismaterial i den stundande tryckfrihetsrättegången i Huddingehärvan. När det gäller tryckfrihetsmål finns det inte möjlighet att sekretessbelägga handlingar trots att ansiktena på barnen som är med i filmerna i flera fall syns och är identifierbara. Den svenska lagstiftningen var egentligen väldigt inkonsekvent. Å ena sidan så har vi i Sverige en väldigt vidsträckt offentlighetsprincip och att en rättegång ska vara öppen och att man som allmänhet så ska man kunna begära ut material, man ska kunna titta på material, vad är det för bevis och man kan läsa förundersökningar inför en rättegång och allting. Och vi har ju på det sättet en större öppenhet än de flesta andra länder i världen, vilket är väldigt bra. Men det som hände i det här fallet då, det var ju att folk började begära ut den här barnpornografin. Enligt lagen då så var det var inte olagligt att ha barnpornografi och det var inte olagligt att skaffa sig barnpornografi. Det som var olagligt var att producera eller att sälja till fler än ett fåtal som lagen var formulerad. Så samtidigt så hade tingsrätten en skyldighet att lämna ut materialet för att man betraktade då de här barnpornografifilmerna som offentlig handling. Så begärde folk att få ut filmerna och de begärde att få se filmerna och tingsrätten var ju enligt lagen då tvungen att lämna ut. Tingsrätten kommer att vägra att lämna ut eller visa filmerna två gånger, något som varje gång överklagas till hovrätten. Som slår fast att tingsrätten måste lämna ut filmerna. Sveriges Radio rapporterar. Svea hovrätt tvingar nu Stockholms tingsrätt att för andra gången lämna ut kopior av de filmer som beslagtagits i samband med barnporrhärvan i Huddinge. Förra gången var det Robert Aschbergs program Ikväll som begärde en kopia av en av de beslagtagna filmerna. Det väckte uppståndelse och debatt. Nu är det två privatpersoner, en i Åstorp och en i Lund, som begärt ut några av videobanden och ett importföretag i Stockholm som faktiskt vill ha kopia på samtliga 125 videoband och 28 smalfilmer. Eftersom varje kopia kostar 500 kronor blir det 625 000. Eftersom det var så många som hade begärt att se de här filmerna så tvingades alltså tingsrätten att offentligt visa barnpornografi. Och det är så absurt att tänka sig att det blev så, men det var så. För lagen såg ut så. Det är den grundlagsstadgade offentlighetsprincipen som ger allmänheten rätt till insyn. Men i vissa fall görs undantag. Det gäller till exempel sexualbrott. Vid våldtäkt hemligstämplas handlingar av hänsyn till de inblandade. Men i barnporrhärvan i Huddinge handlar det om spridning av porrfilmer där barn medverkar. Och det faller under ett helt annat kapitel i brottsbalken. Det finns inga möjligheter att sekretessbelägga filmerna, konstaterar både Svea hovrätt och justitiekanslern. Beslaget av barnporrfilmer gjordes bland annat för att stoppa fortsatt spridning. Nu tvingas tingsrätten i Stockholm att medverka till spridning av filmerna. Stockholms tingsrätt hade idag mot sin vilja heldagsvisning av filmer som beslagtogs i samband med barnpornografihärvan i Huddinge. Tingsrätten har hittills fått in ett 20-tal beställningar på kopior av de många beslagtagna filmerna. Och en beställning kommer in precis då Ekot besöker tingsrätten. 5 filmer, sammanlagt 2500 kronor kontant med önskemål om snabb leverans. Det är såna saker som får mig att gråta. Jag kan inte låta bli det för jag tänker på dessa arma ungar. Över hela jorden som missbrukas, men jag tyckte att i Sverige skulle det inte behöva hända sådana saker. Protesterna låter inte vänta på sig. Vi hör barnboksförfattaren Astrid Lindgren som i ett upprop den 18 maj 1993
försöker förmå rättssystemet att stoppa visningar och försäljning. Och utanför tingsrätten har människor samlats för att protestera. Tingsrätten som jag just står utanför är precis pedofilernas paradis. För här inne visar man idag barnpornografi. Någonstans går ju gränsen och jag tycker hovrätt och tingsrätt är ynkryggar. Det blev ju ett väldigt tryck då på tingsrätten att lämna ut de här filmerna. Och personalen där, de bröt ju ihop till slut. De hade ju både de här förfrågningarna från pedofilerna och så samtidigt så hade de jättetryck från den allmänna opinionen att gör inte det här. Ja. Är det verkligen rimligt att statstjänstemän måste medverka till visning och spridning av barnpornografi? Ja, det undrar Statstjänstemannaförbundet med anledning av försäljningen av barnporrvideor vid Stockholms tingsrätt. Det var ju väldigt många som skrev debattinlägg och det var första sida på kvällstidningen i liksom dag efter dag efter dag. Liksom det var så upprörd stämning verkligen. Efter opinionsstormen mot att Stockholms tingsrätt säljer barnporrfilmer, det gjorde de med hänvisning till offentlighetsprincipen. Efter den stormen har regeringen nu på eftermiddagen beslutat att föreslå en lagändring som gör att domstolarna slipper vara barnporrförsäljare i framtiden. Tingsrättens barnporrbutik, nu är den stängd. Regeringen föreslår riksdagen att skärpt sekretess snabbt ska införas för mål som gäller barnpornografi. Opinionen mot rättssystemet leder till att ett lagförslag bereds och klubbas rekordsnabbt. Sekretesslagen ändras och det blir möjligt att hemligstämpla handlingar som rör barn även i tryckfrihetsmål. Lagen kommer träda i kraft redan den 3 juni 1993. Dåvarande justitieminister Gun Hellsvik lovar också under dessa hetska dagar i maj att se över en lagändring för kriminalisering av innehav av barnpornografi. Men i realiteten kommer det att dröja 7 år och ytterligare barnporrskandaler innan kriminaliseringen kommer till stånd. Idag kom domen mot en av huvudmännen i barnporrhärvan i Huddinge. Fängelse i 3 år och 4 månader för sexuella övergrepp mot 3 pojkar. Tingsrätten fällde mannen för sexuellt tvång, sexuellt utnyttjande, sexuellt umgänge med barn och sexuellt ofredande. Enligt tingsrätten har de 3 pojkarna visat tydliga tecken på att ha skadat detta på ett sätt som kommer att kräva långvarig behandling. Den fällde mannen är åtalad också i det uppmärksammade barnpornografimålet i Stockholms tingsrätt. Den 19 maj rapporterar Sveriges Radio om 38-åringens dom när det gäller de sexuella övergreppen. Svea hovrätt kommer att höja straffet i augusti till fängelse i 4 år. Och i oktober inleds så förhandlingarna i tryckfrihetsmålet. Så jag kommer ihåg att vi satt vid en domstol och satt och tittade på barnpornografin. Och jag kommer ihåg hur den ena huvudmannens advokat sa: alltså ursäkta, men måste jag verkligen titta på det här? Varken jag eller min klient förnekar att det här är barnpornografi. Vi köper det liksom. Kriminalinspektör Lars Lundin igen. Och då enades ju rätten allihop, både ledamöter och alla närvarande, att ja, okej, vi anser att det är barnpornografi, så slipper vi se det. Idag hölls slutpläderingen i barnporrmålets tryckfrihetsdel vid Stockholms tingsrätt och åklagaren yrkade fängelsestraff för de båda åtalade männen. Sveriges Radio rapporterar i oktober 1993. De båda män som åtalats i barnporrmålet i Stockholms tingsrätt döms till fängelse. 66-åringen får 6 månaders fängelse och det är strängast tänkbara straff för barnpornografibrott under den period åtalet gäller. 39-åringen får 4 månaders fängelse. Rätten har tagit hänsyn till att han redan avtjänar ett 4-årigt straff för sexuella övergrepp mot små pojkar. Ytterligare en man i norra Sverige döms till 6 000 kronor i skadestånd för att ha skickat filmer till huvudmännen. I Sveriges första barnporrhärva med nästan 100 personer inblandade och med filmer där över 1 000 barn utnyttjades räckte den dåvarande lagstiftningen till att döma ut 4 respektive 6 månaders fängelse samt böter på 6 000 kronor. Den ene huvudmannen, 68-åringen, får senare ett skadestånd på 12 000 kronor för att han suttit häktad i 2 veckor. Bilderna på halvnakna pojkar i hans lägenhet hade fått polisen att misstänka att han utnyttjat barn sexuellt. Men eftersom polisen aldrig kunde styrka misstankarna hade han i lagens mening suttit oskyldigt häktad. Barnpornografin som beslagtagits hemma hos de dömda männen konfiskeras av polis. Men de filmer som beslagtagits hos huvudmännens kunder hanteras på ett annat sätt. Vi var tvungna att lämna tillbaka den. Kunde inte vi styrka att kunderna i sin tur hade spritt det?
Utan det enda de hade gjort var att köpa det, ta emot det och titta på det. Och då var det ju inte kriminellt att inneha det. Vi tog det ju då i beslag för att styrka upp att huvudmännen verkligen hade spridit det. Vi kunde styrka att det här är en film som kommer från huvudmännen. Men när det var klart och rättegången var över så kunde de här männen då göra anspråk, som det heter. Säga att jag vill ha tillbaka mina filmer. Men jag har ju köpt det här och det är inte förbjudet att ha det. Jag vill ha tillbaka det. Och vi, polisen, var då tvungna att återlämna det. Antingen skickade vi ut det eller så fick de komma och hämta hos polisen. Men i det här fallet så pratade vi om dokumenterade övergrepp. Ja, men på 92 när det här var, då var det inte förbjudet att ha filmer på sånt. En kvinna ringde till. Hennes son hade blivit utnyttjad. Hon fick ju då veta också att han hade filmat alla de här övergreppen. Och han hade spridit de här övergreppen. Och slutligen då att vi var tvungna att lämna tillbaks filmerna till folk som hade köpt dem. Därför att innehavet var ju inte förbjudet. Och jag kommer ihåg att jag frågade den här kvinnan om hur han mådde. Hon sa så här att han är ju 15 år, han har fått sin moped men han åker aldrig på den. Han sitter bara hemma i garaget och skruvar på den. Han vill inte gå ut, så varför då då? Nej, men han tittar sig alltid över axeln och undrar om de här som tittar på honom har sett honom på film. Han visste ju inte vem som hade sett honom på filmen och filmerna finns ju kvar. Dagens Eko nyårsafton med nya uppgifter om barnporrhärvan som sprider sig. Sveriges Radio rapporterar på nyårsafton 1993 om en ny barnporrhärva som kommer att kallas Norrköpingshärvan. Den nya barnporrhärva som har sitt centrum i Norrköping växer nu till den största hittills i landet. Distributionsnätet av videofilmer som innehåller barnporr med ofta mycket grova våldsinslag har förgreningar till minst 25 orter över hela landet. Kom ju en barnpornografihärva till då ett drygt ett år senare, det som kallas för Norrköpingshärvan. Journalisten Kristina Hagner igen. Även Norrköping var ju så att det var en ren slump att man upptäckte det. Det var tullen som hittade ett paket till en man och trodde att det var narkotika. Och öppnade paketet och så visade det sig att det var barnporr. I en postförsändelse från Danmark hittar polisen i december 1993 barnpornografiska bilder skickade till en 25-årig Norrköpingsbo. I slutet av april 1994 rapporterar Sveriges Radio om ett 30-tal misstänkta. Till Aftonbladet säger ansvarig utredare den 18 maj att 400 personer är inblandade i Norrköpingshärvan. Omkring 500 videofilmer har polisen nu beslagtagit. Filmer där vuxna inte bara förgriper sig sexuellt på små barn utan också utsätter dem för grovt våld. Bland annat förekommer det scener där fastbundna barn piskas och sticks med nålar i könsorganen. Då jobbade man ju lite annorlunda, för då hade man ju ändå lärt sig och man hade börjat förstå att det här kanske var större än vad man hade tänkt innan. Och de fick också lite mer resurser. Barnpornografihärvan i Norrköping blev ju också mycket, mycket större än den i Huddinge. Hade man gjort likadant i Huddinge så hade den blivit ännu större, för det fanns många fler, de hade många fler kontakter än vad den här mannen i Norrköping hade. Så att det blev ju ett jättestort beslag där. Barnporrutredningen i Norrköping växer till den största hittills i Sverige. Omkring 20 personer riskerar att delges misstanke om brott, skriver Östgöta-korrespondenten. Omkring 500 barnpornografiska filmer har beslagtagits och polisen misstänker att ett flertal personer har deltagit i distributionen av filmerna. Det finns också kopplingar till de personer som var inblandade i barnporrhärvan i Huddinge. Vi kan härleda en del av miljöerna till Sverige. Ansvarig utredare för Norrköpingshärvan är intervjuad i Sveriges Radio i januari 1994. Vi kan se att det är nordiska hem och på typ möbler och textil och liknande. Ja. I Norrköpingshärvan kommer 48 personer att vara av intresse för utredningen. Och förundersökning kommer genomföras mot 39 av dem. 11 kommer att åtalas, men endast 2 dömas, enligt en publikation från Socialdepartementet 2004. Flertal av dem sker penetrationer, alltså inträngningar i ganska små barns kroppsöppningar av vuxnas kroppsdelar eller föremål som inte ryms. Det måste göra ont, det måste spännas ut och det måste göra ont också efteråt. Det vi hör är expertvittnen intervjuade i Sveriges Radio under rättegången som inleds i maj 1995 i Norrköping.
Och man kan ju se i filmerna att barnen ligger fullständigt passiva. Det finns ingenting som visar att de på något sätt tycker om det eller håller om den vuxne så att det skulle vara någon slags ömsesidighet. Utan alla lemmar liksom ligger utslagna, fullständigt passiva och orörliga. Och det finns ingenting som tyder på att det ska finnas någon positiv eller frivillighet i detta. Utan snarare verkar som om barnet koncentrerar sig oerhört på att vara helt stilla, kanske eftersom de har lovat det, eller att de på något sätt är fullständigt paralyserade av rädsla för att någonting värre än det som händer just då sker. Socialstyrelsen skriver också 2004 följande: de inblandade uppger att de spritt materialet i syfte att utveckla och dela sitt intresse. Spridningen bedöms inte som yrkesmässig och är därmed inte brottslig. I Norrköpingsutredningen kommer polisen också att identifiera 8 barn och 3 förövare för sexualbrott i de sammanlagt cirka 1600 filmerna som beslagtas. Fanns liksom en massa politiska turer som pågick samtidigt. När det första barnpornografihärvan, Huddingehärvan, blev känd så tillsattes det en utredning som skulle se över lagstiftningen. Så att på justitiedepartementet, där då Gun Hellsvik var justitieminister på den tiden, de skulle utreda den här frågan. Men de kom liksom aldrig, alla väntade liksom på att det skulle komma ett förslag på, men vad ska vi göra åt den här lagstiftningen liksom? För att det var så uppenbart att den lag som fanns var helt otillräcklig. Den var otillräcklig för att skydda barnen, den var otillräcklig för att polisen skulle kunna utreda. Den svenska yttrande och grundlagen, yttrande- och tryckfrihetslagen, det var liksom den som stod i vägen. Sverige har en grundlag som säger att man ska ha rätt att skaffa sig all tänkbar information. Nu kräver allt fler att innehavet av barnpornografi ska kriminaliseras. Studio 1 i Sveriges Radio har ansvarigt statsråd på besök den 18 januari 1994. Kommer polisen då att gå hem och rota i folks byrålådor? Alltså det fanns ju en debatt i att man var orolig för att om man gjorde ett undantag för barnpornografi så skulle det vara risk att man skulle göra undantag för andra saker också. Att liksom, och Gun Hellsvik kunde säga såna här saker att jaha, ska polisen kunna gå hem till vem som helst och titta vilka videofilmer de har? Debatten om barnpornografi blir nu allt mer intensiv för varje dag som går. Stoppa barnporren, utropar tidningen Aftonbladet idag, och Expressen berättar om den gråtande Alf Svensson som säger: stäng av, jag vill inte se mer. Och Reidun Larén, statsråd med ansvar för grundlagsfrågor, vad säger du? Vill du ha ett förbud mot innehav av barnpornografi? Jag måste se det som en avvägningsfråga mellan å ena sidan tryckfrihet och yttrandefrihet och å andra sidan att vi med alla medel ska försöka förhindra barnpornografi. Man kan ha till exempel skrifter som har ett rasistiskt syfte eller olaga våldsskildringar eller liknande. Det är först när man sprider dem till andra som det är brottsligt. Och ska man nu kriminalisera innehav så innebär det att man genombryter en princip i tryckfriheten och yttrandefriheten. Men det som jag tyckte var det stora problemet, det var ju att man betraktade de här barnpornografiska filmerna som man kallar det för informationsbärare. Och då jämför man liksom det med en bok eller ett papper eller vilken film som helst. Men i själva verket så är det ju ett bevismaterial på att ett barn har blivit utsatt för ett allvarligt övergrepp. Det som hände sen var ju att den här utredningen som justitiedepartementet skulle göra, den var ganska undermålig och man förlängde strafftiden så att det blev lite strängare straff då för att sprida barnpornografi. Men man kom ändå inte fram med något ordentligt lagförslag på hur man skulle kunna kriminalisera även innehavet. Huddinge kom 92, Norrköping kom 93 och rättegångarna och så 94. Och sen var det en massa politiska turer. Där man liksom framställde sig själva som liksom att vi måste göra någonting, och samtidigt så lyckades man inte få till någonting helt enkelt. Så att trots att kravet på att kriminalisera innehav av barnpornografi var så starkt 1994 så blev det ingen ny lag förrän 99. Så att det gick 5 år till med denna undermåliga lagstiftning. 5 viktiga år.
I januari 1999 blir det förbjudet att inneha barnpornografi och barnpornografibrottet flyttas från mediegrundlagarna och alla bestämmelser i grundlagarna som rör barnpornografi upphävs. Men då har förutsättningarna för barnpornografins spridning ändrats i grunden i och med internets intåg. Du har hört P3 dokumentär om Huddingehärvan, inläsningar av brev och dokument, Martin Jonsson, Simon Moser, Manuel Kobas, David Rune och Joel Lundgren, exekutiv producent Amanda Rydman, tekniker Mikael Brodin och jag som gjort programmet heter Emma Janke. Och det här var en Klippan-produktion för Sveriges Radio.